Mathilde Dom Paula Eby har synts till i väldigt många olika tv-sammanhang genom åren. Hennes programledaregenskaper har både prisats och hyllats och på vägen har hon lyckats bli en mycket folkkär profil. Men även om hon medverkat i diverse olika format så har hon nyligen berättat i en intervju att det är något alldeles speciellt med Efter fem. Jag har ju gjort så otroligt många tv-produktioner. Allt har sin charm och utmaning, men Efter fem är min tv-bebis. De senaste åren har jag gått mer åt att vara med och producera saker och ting, och det här är verkligen ett sådant projekt. Det innebär att det betyder extra mycket för mig när det är en idé av mig och de som står mig nära i arbetet. Då känns det otroligt varmt om hjärtat att det fungerar, sa Tilde nyligen i en stor intervju med Aftonbladet. Efter fem är ett program som många bänkar sig framför på vardagskvällarna och som förgyller aftonen med nyheter. Programledarteamet är utan tvekan det som gör sändningarna så populära. I en video från TV4 där Tilde sitter i sminket får hon utmaningen att svara på fem snabba frågor. Den första frågan var, när var du grinig på dina programkollegor? Som tur är förklarar hon då att det är ett rätt ovanligt fenomen, men att hon har blivit lite irriterad på Axel. Det har aldrig hänt. Nej, jag skojar. Nej, men Anna, Henrik, Max. Axel, jag har inte varit grinig på dem. Den enda gång som jag har varit grinig på Axel, det var när han kan ibland vara lite självkritisk, och då har jag faktiskt sagt till honom att, nu får du faktiskt sluta. Vi sänder live 2 timmar varje dag, svarar Tilde på frågan. I'm not afraid of the dark.
We'll be right back.